svamp om dagen, med svamp om dagen. Blandade buskage. Oj, oj, oj. Ursäkta, är det svamp du plockar? Ja, det är svamp jag plockar. Hittar du någon svamp då? Ja, men jag kommer inte säga vart. Vad är det för svamp du hittat då? Ja, det är kantarell. Kan vi få se? Jag har ju hittat två kantareller. Men jag brukar hitta flera kantisar. Ja, vi har hittat massa här som vi har hemma. Ja, vi har nästan för mycket. Men vi ser inte vart.